är psykoterapeut och familjerådgivare här på Kyrkans familjerådgivning i Stockholm. Dels kan man komma ensam, men ofta tar vi emot folk som lever i någon form av relation. Antingen med en partner eller med flera partners, eller så kanske man behöver komma hit som en större familj. Då tar vi inte emot barn under 18 år, men vuxna föräldrar med vuxna barn eller vuxna barn med deras åldrande föräldrar. Då kan man vara flera stycken här i rummet. En familj är ofta upp till dem som kommer att definiera. Dels kan det vara en ensamstående förälder som behöver dryfta sitt föräldraskap. Just då kan det vara särskilt viktigt att få dryfta sitt föräldraskap. Det kan vara två föräldrar, det kan vara två som lever i par, det kan vara de som lever i flersamhet. Men det kan också vara i sina andra vuxna relationer, till föräldrar eller till sina vuxna barn. Men det viktiga kanske är att inte hänga upp sig på ordet familj, utan att det är just att det är relationer det handlar om. Man behöver en tolk, så brukar vi tycka att det är en god idé. Så fort man känner att man är lite osäker på språket, så tycker vi att tolk är en god idé. Och då bokar vi upp en tolk på det språk som man vill ha. Tolken har då samma starka sekretess som vi har, den där familjerådgivarsekretessen. Så att de kan inte föra vidare någonting. I familjerådgivning kan man få hjälp med det mesta som handlar om relationer. Det är ofta kommunikationen det handlar om. Det kan vara hur vi ska göra med barnen. Antingen om vi har ett gemensamt föräldraskap, men ibland också hur vi gör med barnen när vi inte riktigt kan komma överens, oberoende om vi lever ihop eller inte. Det kan också vara, ofta handlar det om kommunikation, att vi är på olika platser, att vi vill olika saker, framförallt olika svårigheter att kommunicera. Det kan ofta handla om olika roller man tycker man har fått. Det kan handla om sexualitet och intimitet på alla sätt egentligen. Det kan handla om gemensamma drömmar eller bristen på gemensamma drömmar. Ett samtal hos oss kostar 500 kronor vanligtvis. Det är det som kallas kommunal familjerådgivning. Men vi tar också emot unga mellan 18 och 26 för 60 kronor. Och sen om man inte har råd med de här 500 kronorna, så har vi möjlighet att subventionera det här priset ytterligare. Då går kyrkan in och så kan man få en sänkt avgift.